Startskottet för en intensiv V75-period går idag onsdag. Det är V75 fem dagar på raken, men inte bara det. Idag så startar även, eller den här veckan så startar Guldstallet. Johan, känner du till den tävlingen? Ja, jag vet att det har varit en tävling man ville testa innan, men så mycket mer kommer jag faktiskt inte ihåg. Ja, men det kostar 50 kronor att vara med, och sen så får man då en fiktiv summa att handla för 4 miljoner och knut som den är på auktion. Du kan inte få alla hästar vill, det är som en godisaffär. Kan man fylla på sig med ganska många godbitar. Så att ni får uppgift att ta ut varsitt guldstall till kommande program som är på torsdag, då det är V75. Fram till det så bara, vet du hur mycket du är värd i tävlingen? Ingen aning. Nej, vad tycker du att du är värd? Ja, 200 000. Nej, det var ju underkant där. Då 1 miljon 250 000. Så att, faktiskt en halv miljon mer än Johan Untersteiner. Så att, är det rätt att pappa var en halv miljon mer? Det kan jag aldrig tänka mig. Nej, vi får se. Den här tävlingen kan ändras också, så priserna kan gå upp och de kan gå ned. Hade jag varit med den tävlingen med kusk, jag kunde gå och köpa mig för 12,50, men jag tror ingen hade velat ha mig. Nog om detta, kanontävlingar på Jägersro. Gäller att ta sig till derbyt eller till derbystoet. Ni har med inomhästa till start. Peter, vi börjar V75-1. Masterglide nummer 7. 1-1-2 på sistone. Bara varit utanför silverpengen en gång på 11 start då. Håller den statistiken? Ja, det kan man ju hoppas, men det blir ju värre nu. Vi har ju spår långt ut och sen möter han ju bättre hästar än han gjort tidigare. Men han har fin form och han är under utveckling och han har bara känts fin här efter de två loppen han fick på Åby. Så ja, jag tror faktiskt han har gått framåt med de genomkörarna. Så lite klaff på vägen så finns det en liten chans att ta sig vidare. Mm. Vad får du tro att han har gått framåt på de två loppen i kroppen? Ja, två riktiga genomkörare där på fin bana var det också. Och att han verkar ha tagit loppen på bra vis. Och så rätt lagom här med 14 dagar emellan. Så det känns som han har bara tagit åt sig. Mm. Det låter väldigt spännande. Vad är jättemtryck på Master Glide? 3. Johan, nummer 3, Kanterna Amerika. Hur stora är dina förhoppningar? Jag tycker han har vettig form. Hästen gick bra i skymundan efter lite galopp på vägen då. Ett V75-försök. Så jag tror han är vettigt i ordning. Man ska vinna från vecka 10 här. Det känns ändå väldigt långsökt. Jag tror på en fin insats. Men som sagt, jag håller mig till en geting på grund av att motståndet är väldigt tufft den här gången. Ja, väldigt lågt och lägre än en ubåt. Jag misstänker att du ligger högre än andra avdelningen. Nummer 3, Cyberlane. Och vi börjar med utgångsläget och formen. Utgångsläget tycker jag är helt optimal. Spår 3 känns som att det passar min näst perfekt. Tyckte han gick riktigt bra i skymundan senast på Solvalla. Satt långt bak där då och gick fort i slut. Men tyckte han fullföljde hela vägen in i mål. Så att nöjd med prestationen och tror formen är riktigt fin. Så att jag hoppas att komma till ledningen och faktiskt kunna bestämma lite. Så ska det nog kunna vara svår att nå honom. Hur blir det med utrustning på Cyberlane? Jag gick barfota på Eskilstuna för 2 starter sedan. Jag tycker det funkade bra för hästen. Så att det blir barfota runt om denna gången igen. Och förut inga ändringar. Och jag ger han en 4 getingbetyg. Och ett högt betyg där. Nummer 2, Medicappen, som tillägs av Älvsborgs tränare Magnus Haglund. En vän till oss för övrigt. Medicappen, han är numera vallack. Och till att börja med, hur står det till med Medicappen så dagen? Jo, det känns riktigt bra. Han, efter sprintermästarhelgen så blev han kastrerad och lite renoverad. Han var inte bra den, han var blek då. Och fick ju ta det lugnt en månad och sen är han rejält jobbad och känns bra, så han borde gå bra. Mm. Märker du någon skillnad på honom? Alltså nu talar vi om Medicappen som är vallakt och inte Magnus Haglund. Men alltså, märker du någon skillnad på honom? Han är lite mer avslappnad tycker jag. Där är lite nerver i han, men jag tycker han har ändrat sig lite grann. Du sa att han är lite grann mer avslappnad. Är det lätt att skicka iväg om den första biten? Ett drömscenario vore väl att få rygg på nummer 3 Cyberlane? Ja, det hade ju varit mumma. Om vi skulle lyckas få det då finns det en liten chans att vi kan gå vidare. Utrustning och getingbetyg? Inga ändringar på honom. Det är jänkarvagn och bara fota fram och så 3 getingar. Går vi till den tredje avdelningen, nummer 4, Nicky Flax, som har gjort det så bra senast. Hur kändes han med vinsten i den senaste starten? Jättefint tycker jag. Det blev ett perfekt
Uppladdning för oss tycker jag inför derbyt. Fick gå i rygga och kunde avsluta sista 600-700 meter spåren och gjorde det riktigt resolut tycker jag. Så att formen känns verkligen på topp. Mm. Spår 4 bakom bilen och 2640 meter. Hur passar det, Nicky Flax? Ja, perfekta förutsättningar egentligen tycker jag. Det är klart att nu möter han ju några riktigt tuffa hästar här och några som varit med och slåts mot årgångseliten här, och det har vi kanske inte riktigt han gjort. Han kommer lite underifrån, va, men jag tror han är ordentligt på gång i alla fall. Det känns så, och tycker prestationerna visar det också. Mm. En annan är som känns på gång är i den fjärde åren inom sex, Xperia Nick. Hur nöjd var du med tredjeplatsen senast? Jag tyckte hon gjorde sitt bästa lopp för säsongen faktiskt. Hon gick i döden så 2600 meter där i Storsjöplatskvalen och fick bara stryk på finalplatsen på linjen där. Så att hon känns lite på gång tycker jag. Och det är klart att det är ingen snack om att Darling Mirazzi är en bättre häst i grund och botten, va? Men skulle man välja att gardera henne så kan Xperia Knick vara ett roligt drag. Och det är både Nicky Flax och Xperia Knick tre getingar. Mm, men jättebra, så inte jag missar något jättebetyg där. Nu hoppar vi över ett par avdelningar. Går fram till den sjätte avdelningen, nummer 7 Electric Light. Trea Sprintermästaren. Jättebra som två senast. Var det kort distans? Hur klarar han full väg? Jag tror det är första gången på långt i min regi i varje fall. Och det känns ju som det är litet minus. Men samtidigt vill jag säga att han har inte pullat i loppen. Mm. Så det är inte otänkbart att han är någorlunda avslappnad på mellanvarvet. Så han känns bara bra, gått bra hela året men inte vunnit någon gång. Så tyvärr spår lite långt ut, men... Ja, han är i form och jag ger han tre getingar och det blir inga ändringar. Mm, jag har bort och rätt med det här fullväg, det är ju medelstans 2640 meter som jag klantar till det här. Han är ju väldigt startsnabb, kommer du trycka av den första biten? Ja, det är min plan A för att få utnyttja det så man får en vettig position förhoppningsvis. Mm. Då går vi till den sista avdelningen, nummer 4, J.H. Mannheim. Jag har skördat framgångar inom V75 på sistone. Hur förklarar du den här utvecklingen? Ja, jag har ingen bra förklaring. Det har varit lite bättre resultat än vad jag hade förväntat mig, absolut. Men det är jättekul att hästen presterar. Och, ja, det klaffade bra till i finalen sist, visserligen. Men han sköt till riktigt rejält när luckan kom. Och det blir faktiskt en enkel seger till slut på B-finalen där. Så att, jättebra form, men det är samma sak som de andra hästarna här. De går upp och möter tuffa hästar den här gången. Ingen snack om det. Ett vettigt utgångsläge, men han kan inte öppna något speciellt från början. Så att jag tror på en fin insats och en fin peng. Men som sagt, för att vinna, det känns långsökt här. Så att jag nöjer mig med en geting. Mm, det var ynkligt med en geting där. Men vad ska vi säga, så man tycker och motsatt är tufft med ett Disco Volante. Det är ju en topphäst. Nummer 12, Sobel Conway, imponerade stort på mig senast. Hur bra var den prestationen om vi jämför med tidigare insatser från Sobel Conway sida? Ja, det var det klart bästa han har gjort, för han fick ju öppna stenhårt och kunde ändå stå emot och gick ända in över linjen. Så det var plus i kanten. Mm. Var det barfota runt om? Hur blev det på onsdag? Det blev samma. Ja, jag misstänker att utgångsläget, att du är väldigt besviken över det. På vilket sätt skulle lyckas vara bland de två främsta för att ta en finalplats? Ja, att det blir tempo på loppet och han är ju lika bra bakifrån, det tror jag absolut. Men det måste ju till lite tempo och att vi har en vettig rygg att gå i, och då kan han fälla många till slut. Mm, Getim tycker jag kommer ihåg om du sa någonting. Tre getingar. Och imorgon ska ni sätta betyg på Peter och Johan. De ska nog ta ut sitt guldstall för att se om det blir en geting eller fem getingar. En sak som är helt säker är att vi är tillbaka med ett nytt program torsdag. Då är det Åby som gäller.